God morgon och välkommen till en ny vlogg. Klockan är 06.30. Jag är trött. Jag vaknade precis, jag har precis varit och klätt på mig. Harley och Fredrik ligger kvar i sängen. Idag är det en stor dag för jag ska åka till Stockholm. Och jag tänkte att ni skulle följa med. Man är ju inte iväg och gör så himla mycket på grund av pandemin. Men Days of Beauty har ett litet event imorgon. Som är väldigt covid-säkert. Ni kommer få se, vi kommer prata mer om det här. Och därför så tänkte jag att vi åker idag. Så jag ska åka med min vän Josefin, som ni säkert ser ganska mycket på min Instagram. Det är en av mina kompisar som jag umgås ganska mycket med. Och sen Matilda och så. Som ni kommer att få träffa. Det är väldigt tidigt. Förutom att jag åker till Stockholm idag, så ska Harley också opereras. Och det är fruktansvärt dålig timing. Fruktansvärt dålig timing. Men det är vad det är. Det är inget jätteallvarligt. Harley har varit sjuk från och till. Jag ska inte tjata om det hela vloggen, men Harley har alltså haft problem med sina tänder och han ska operera ut några tänder idag. Och jag var jättetveksam jättelänge om jag skulle åka till Stockholm trots att han skulle opereras. Men det ska jag, för det kommer gå bra, det är ingenting allvarligt. Fredrik får informera mig hela dagen, men de ligger och sover lite fortfarande. Jag ska börja göra mig klar för att åka. Klockan är som sagt 06.33. Och jag har packat här. Det är min stora ryggsäck, eller ja, det är det ju också i för sig. Min stora väska som är typ tom nu. Ryggsäck, jacka. Och min nya handväska. Här där bakom. Så jag ska göra mig lite i ordning nu. Tvätta ansiktet lite så, sen ska vi åka. Andra saker då som händer, jag ska tvätta ansiktet nu då. Borsta tänderna lite. Jo, det är ju det faktum att om ni hänger med mig på Instagram så vet ni detta. Men i veckan som har varit, i inspelande stund då, jag hoppas att ni får den här videon redan på söndag. Det är inte helt säkert, men jag hoppas det. Idag är det fredag. Så har jag varit magsjuk. Och jag har varit ordentligt magsjuk. Fy fan, jag trodde jag skulle dö flera gånger den här veckan. Jag behöver en tofs. Jag stoppar i håret här bak. Åh, gud, jag trodde att jag skulle dö. Men det är bättre nu. Jag har inte spytt på, nu är det långt över 48 timmar. Så att jag mår bra nu. Men man är fortfarande lite, vad ska man säga, lite sliten liksom. Så ja, det är som det är. Nu tvättar jag händerna först bara. Efter man har sovit, sen ska jag tvätta ansiktet. Gud så gött. Vi åker 07.50 tåget. Så vi är framme slutet 11. Och jag möter upp Josefin då. Vi åker tillsammans här från Göteborg. Så är det. Men let's tvätta ansiktet. Jag har ju gått, äntligen testat klart Rituals hudvård. Så nu kan jag gå tillbaka till lite vanlig hudvård. Inte för att jag inte har tyckt om Rituals. Det här är Dermalogicas Moisturizing Cleanser. Men det känns så skönt att gå tillbaka till lite andra favoriter. Så jag tvättar ansiktet i ordning. Och så ska vi åka. Är du taggad på idag? Nej. Är du inte det? Nej. Oj. Har du sovit gott? Nej. Nej. Lite orolig för Harley. Men det kommer gå bra. Ja, det får du ju göra. Ja. Så, vad är han då? Sover han? Han sover. Såklart han gör. Ja. Det går att kolla vad han gör. Nu går att ta reda på vad lillen får för sig. Han är hjärtagullig när han sover. Harley din. God morgon. Adam. Är du glöd? God morgon. Nu har vi varit och hämtat Jossan, syns inte. Och jag vet inte var hon är någonstans. Här är hon. Nu har vi varit och hämtat upp Jossan. Fredrik kör bilen, jag är trött. Vi är snart vid stationen. Nej, det är vi inte, det är en liten lögn faktiskt. Jag vet inte vart det är, vi är på en väg. Vi har kört förbi Liseberg. Så mycket vet jag. Så är det. Är du taggad, Jossan? Ja. Då ska vi se. Där är jag. Hej. Jag är jättetaggad. Vi är vid Ullevi förresten. Ja, okej. Okay. Bra att du göteborgaren förklarar. Spännande. Är du taggad för Stockholm då? Ja, men det är jag. Det känns nästan som att åka utomlands när jag drog väskan i morse. Jag kände så här att alla han tittade på mig när jag gick ut i porten och bara... Alla, vad ska hon? Ja, lite så. Men jag gillade det. Ja,
Jag lät till med lappen vara kvar på min väska från min förra. Ja, så att det verkligen känns bra så. Mm. Jag fattar, gud vad gött. Ja. Så gött, nu ska vi när vi kommer fram, jag ska tvinga Jossan till Espresso House och köpa lite frukost. Så blir det bra innan vi åker. Nu har vi varit, ni kanske inte hör ett jävla skit när hon snackar. Nu har vi varit på pressbyrån, här kommer Jossan herself i all her glory. Nu har vi varit både på Espresso House och pressbyrån. Vi ska hitåt eller? Ja. Jag brukar inte åka med MTRX. Det brukar inte vara, jag brukar åka SJ. Ja, ja. Ja, ja. Fint är det. Så är det, så nu ska vi gå till tåget. Det blir nog bra, jag är lite, jag sa det till Jossan precis, jag är lite ångest. Lämna Harley, du vet när han är dålig, fast han är inte dålig men ni fattar. Men det kommer gå skitbra. Jag har bara lite ångest över det, så jag köpte något lite lättare att äta. Hoppas att jag får ner det efter den här veckan med, så är väl magen lite känsligare också. Där är det röda tåget. Woo! Kul! Hej hej! Nu har Matilda kommit också. Jag har vanligtvis Samira här också, men hon gick iväg och köpte kaffe. Så nu är vi samlade. Jag ska sminka mig lite nu tänkte jag. Ingenting super avancerat. Vi köpte ju lite fika och sånt för att jag fortfarande inte kommit till det. Vi har precis lämnat Skövde då, där Matilda hoppade på. Hon bor inte i Skövde. Var bor du någonstans, Matilda? Karlsborg. Karlsborg. Ja. Jo. Men, jo. Men nu ska jag i alla fall sminka mig lite. De andra damerna gjorde det innan. Men jag gör det på tåget. För det är så jag gör. Jag ska använda den här tänkte jag ifrån Das Narvina. Oj. Den här tänkte jag att jag skulle använda. Så det blir bra. Så nu ska jag sätta mig och sminka mig. Nu har jag sminkat färdigt mig. Det blev matchande naglarna. Kvinnorna insisterade. Samira sitter här nu med sin telefon. Damerna sitter här, Jossan jobbar lite tror jag som man ska. Någon ska ju få in de stora pengarna, så är det ju. Och Matilda, det är lite oklart. Vill du berätta Matilda vad du gör? Stories. Very sexy, very sexy. Det tror jag att jag verkligen bjuder på de snygga poserna. Så är det, det är lite skakigt tycker jag. Så är det, jag har inte hört någonting om boven än. Utan jag vet lika mycket som ni vet vid det här laget, men det blir nog bra. Vi är inte framme än på 100 år. Aldrig får man vara lycklig. Så är det. Nu är vi snart framme Samira. Ja. Ja. Är ni taggade tjejer? Ja. Yay. Nu är det bra, nu ska vi allihopa ta en taxi. Vi ska sova på samma hotell, obvi. Så vi ska ta en taxi dit, lämna våra grejer. Och sen ska vi till lite olika ställen. Samira ska till Daisy Beauty. Yes. Tjejerna ska till våran väns glatsfäset. Stör match. Nu står vi och väntar på en taxi. Vart är du Matilda? Ni ser inte ett dugg peppa ut. Det är kallt. Men vadå kallt? Ni är gnälliga tycker jag. Det är semester nu ju. Jag erbjöd er från början att vi skulle gå och ställa oss i solen, men ni skulle prompt stå runt hörnet och sen skulle ni vara, så nu får det vara. Så är det, vilken fin highlight jag har på mig. Det är Anastasia-paletten. Så, nu står jag inne på hotellrummet, vi åkte taxi hit. Alla checkade in och nu är vi på rummet. Jag har ett dubbelrum, ett lite större sådant, för att Malin Molkan på Instagram, hon kommer ikväll ganska sent och ska sova med mig. Här har vi en liten korridor. Ett litet badrum, inte jättestort, men det är lugnt, vi ska bara sova en natt ju. Våran dubbelsäng, men kolla här! Vi har fått en balkong! Gud vad mysigt! Alltså så himla mysigt. Så, nu vet inte jag riktigt vad jag ska göra på lite stund. Vid 13.30 så ska jag träffa, eller då ska jag på möte på Svenska Krämfabriken. Okej, snabba puckar. Jag följer med Samira ändå till Daisy Beauty. Då ska jag sitta här och sova. Jag är ju lite sliten efter att ha magsjuk, men varför det? Jag har en tröja från min senaste haul, leggings, mina buffalo boots och min jacka och min nya väska som jag köpte i måndags innan jag blev magsjuk. Så jag följer med Samira till Daisy. Tror ni jag kommer ihåg att filma någonting inne hos Kiki och dem på Daisy Beauty eller? Det gjorde jag inte. Där är jag klar nu. Nu har jag beställt en taxi. Jag insåg att jag inte skulle hinna gå. Eller en Bolt har jag beställt. Jag insåg att jag inte skulle hinna gå till nästa ställe. Så nu ska jag till ett möte. Jag ska försöka filma lite grann. Men det är inte säkert att jag kommer göra det. Men jag ska verkligen försöka. Och sen ska jag få i mig lite mat. Och sedan så ska vi
till Therese på Kraft och det ska bli så roligt. Men nu ska jag vänta på min lilla åkbil här. Kolla, jag har besök. Jag är på kranfabriken nu. Den här lilla loven. Svenska kranfabriken har ju massor av sina egna märken. Och här är lite då på väggen. Och så givetvis den stora väggen. Och sen är det här som vi har suttit och pratat om en hel del. Som jag tror att ni kommer tycka om. Och det är ju Hickat nya huvud. Den ska jag också få med mig hem. Så det ska vi göra. Så nu är jag om en stund klar här. Sen ska jag till hotellet och lämna det här. Innan jag, Matilda och Jossan ska mötas upp igen. Innan vi ska till Therese. Jag kom. Jag kom. Hej din lilla sötnos. Hallå sötnosen. Oh, big stretch. Oh, hej. Så gullig man kan vara. Oh, så gullig. Bovens mamma sprang iväg. Emily som jag har pratat med här en stund. Det är hennes hund. Så det blir kul. Det är så himla fint här inne. Jag fattar att de då flyttade in precis innan pandemin. Och sen har de här fina lokalerna stått helt oanvända. Nu är det snabba vevar här. Jag hinner inte med att vlogga allting. Det tror jag att ni förstår. Men det är kul att försöka. Nu står jag i hissen. Jag ska alldeles snart gå till mitt rum. Eller är på väg. För third floor. That's my floor. Och jag vet inte var jag ska gå. Där borta ska jag gå. Nu ska jag bara gå och lämna de här påsarna. Jag har jättebråttom nu, för om 10 minuter ska vi vara hos Therese. Så jag ska bara lämna här. Oh, vad skönt här inne. Jag sätter bara ner mina grejer. Alltså jag fick med mig ganska mycket ifrån svenska kranfabriken. Men framförallt så är jag ju taggad på alla Hiccups nya grejer. Det kommer definitivt någonting mer om dem på kanalen. Kanske ska vi göra ett litet första intryck om en stund. Jag får se. Men nu, jag ska inte göra mer här inne. Jag ska lämna det. Jag har fortfarande inte, om ni inte har märkt det, så har jag fortfarande inte ätit någonting. But it is fine. Jag går direkt. Tog jag med plånboken? Ja. Och kameran håller jag ju obviously. Nu ska jag gå igen. Jag undrar hur det går för Matilda och Jossan. Jag tror inte det går jättebra alltså. De där damerna. Men det är bra. Jag filmar lite mer när vi går hos Therese. Du får besvär. Nu är vi på Kraft. Här är Therese. Och så, nu har vi äntligen mött upp Jossan och Matilda då. Och kolla vad fin Therese har gjort. Ja men äntligen. Ja, ja visst. Så nu ska vi få en liten genomgång. Och hänga med Therese lite här. Blup, blup. Kul. Nu sitter vi lite här. Therese har pratat. Det här är de nya pudrarna från Pure. Alltså de ser så fina ut. Vad var det i tre färger? Det här är translucent. Vad hade ni där? Banana och... Banana. Ja, okej. Okay. Peach var den sista. Så det ja, men då ligger de nog där nere på dig. Ser du de där stora silverbanorna? Ja, men det är ingen fara. Men så den kom i alla fall i tre nyanser. De såg jättefin ut. Och den doftade så himla gott. Alltså det var inte en stark doft liksom. Så den blir bra. Här sitter damerna och pillar med produkterna. Wow. Kan jag visa? Kan jag visa, så det. Gud vad fina. Wow. Nu fick jag såhär, you can really dance. Åh, no. Nu har vi gått igenom allting då. Jag tänkte bara visa er lite. Vi har pratat om allting. Här har vi Label M. Vi har ju givetvis Pure som jag har gjort flera videor om. Sedan har vi bland annat Comfort Zone då som jag visade kanske lite grann. Vi har ju Skin Regimen. Vi har Davines. Och det är så mycket från Davines. Så himla kul. Sedan har vi Medicaid på hörnet. Vi har också Bioline. Sen är det ännu mer. De har så fina kontor. Det här måste vara den finaste sånt här typ av kontor som jag har varit på. Här har vi Marking in Bane. Vi har lite såna här manliga produkter. Graham Hill. Där har vi Unite. Massor. Så Therese skulle skicka ett litet paket när vi kom hem. Så vi slapp och släpa på lite grejer. Så det blir jättekul att testa lite mer. Nu ska vi. Klockan är redan 17. Jag har inte hunnit vlogga så mycket idag. Jag vet inte vad det blir av den här vloggen. Men nu är klockan strax efter 17. Och vi ska till hotellet. Och göra oss i ordning och vila lite innan vi ska träffa Kiki och dem. Nu sitter vi i taxin. Nu sitter vi i taxin. Det började regna som fan nu. Nu ska vi tillbaka till hotellet och om ja, 50 minuter typ så ska vi träffa de andra. Men nu ska vi till hotellet en sväng först. Har ni haft det trevligt mina tjejer? Mm.
Vad säger du, Jossan? Det var super, super trevligt. Alltså, Therese, vilken pingla. Ja, vilken kvinna. Vilken alltså. Kvinna. Henne är vi kära i nu. Vi blir besökta varje gång vi kommer nu. Ja, det får vi ju räkna med. Ja, det hoppas jag verkligen. Så om du ser det här, Therese, du kan skriva upp oss på den permanenta gästlistan. Ja. Så syns vi snart. Vi håller honom. Ja. Min mamma tar av apparaten. Och så stigklipper vi tassar över och ansikter om. Så blir han snagga. Vi sitter på... Vad hette restaurangen? E och G. Det är en tysk vinbar. Och det är två bord här. Det är tillräckligt långt emellan där. Som nu. Ja. Nej, men det är liksom två bord som är i ett sånt här litet rum. Jättemysigt. Så nu har vi beställt lite vin. Skål på er, mina damer och herrar. Skål. Skål, det är inga herrar här, men skål. Ja, men skål då. Så nu ska vi göra. Vi har beställt lite mat. Och Linnea har stått på slaget på den stora trumman. Det blir bra. Hängmörad biff. Helt rätt, så är det. Nu ska vi sitta här och ha trevligt. Nu har vi ätit färdigt. Eller ätit och ätit. Nej, vi har druckit vin. Var det bra eller? Det var supermysigt. Det var superfint där inne. Varmt där inne, ja. Nu står vi och väntar in allihopa som ska kissa och göra gud vet vad. Så gud, där är en söt bubbe. Tror du menar mig? Ja, du är också söt, röring. Nu står jag i hissen. Vi ska beställa mat, men nu kommer Malin. Så jag är skittaggad. Och nu så ska vi så kul att träffa dem. Men hon kommer nu, så vi ska beställa lite hamburgare. Här är hennes kött. Det är det inte är någonting. Men vi ska beställa hamburgare. Och nu kommer kärnan på kvällen. Vi ska se om vi kan hitta den någonstans. Ja, ja, där är hon. Nu äter vi mat. Alla äter halloumiburgare också. Är det inte det bästa? Ja, jo, fan. Hon äter till och med över papperskorgen. Och inte ens det kunde hon ut. Fan, smutsa ner mitt rum. Jag har tagit en spice och halloumi. Vad säger du, Josefin? Vill du ge en härlig recension? Jag tog inte halloumi. Nej, just det. Förlåt mig. Men jag fick ingen cola. Och det är... skandal. Jag har inga ord längre. Vi stämmer. Ja. Hon kan inte ens få smaka våra, för hon vill ha utan socker. Vi andra bara, we need sugar. Very bad. Was it very good? Men pommes gott. Yes. Mm. Jag tror chauffören tog kolan. Ja, han var törstig. Ni var för långsamma ni. Nu är jag exakt så trött som jag ser ut att vara. Nu ska jag och Malin sova. De andra kvinnorna ska lämna oss i fred. Han går väl då? Nej, jag ska. Nu har vi käkat. Klockan är typ, vad sa ni, 23? Jag tror att klockan är 23, gud. Men gå nu! Herregud! Det är som så här hög med höns som springer iväg. Nu ska vi gå och lägga oss. Så jag tackar för idag, vi syns igen imorgon. Med andra ord, 30 sekunder. Nej, 3 sekunder. Knäpper fingrarna. God morgon! Hej Malin, vill du säga god morgon? Malin har redan varit i duschen, vi har varit uppe en liten stund. Klockan är typ 8:30 nu. Och vi gick upp vid 8. Och jag har bara suttit och svarat på DMs en stund. För att jag öppnade inte min inkorg på Instagram på hela dagen igår. För att jag hann inte. Och nu, idag är det Expo. Och det är därför vi är i Stockholm. Och det är ju egentligen, alltså jag ska bara öppna och gå upp på balkongen lite. Kolla här, magisen har balkong. Och jävlar, jag är så höjdrädd. Här i Stockholm. Wow. Nej men Expo är ju varför vi är i Stockholm. Och det är ju, för er som inte vet det, så brukar DC Beauty ha ett väldigt stort Expo varje januari eller? Februari? Januari. Januari. Och då är det typ asmycket företag, flera hundra människor, och bara wow. Så är det ju obviously inte nu. Utan ni kommer ju få se sen, men det är som små små rum. Man är i små små grupper, man träffar typ bara sin grupp etc. Alla har munskydd etc, etc. Apropå det, vad fan är mitt munskydd? Jag skit samma, det är här någonstans. Men, så det är ju det. Men ni kommer få följa med. Men nu ska jag gå och tvätta ansiktet, slänga i torrschampo, fixa mig lite. Och få se vad det är. Jag tänkte att jag skulle testa Hicka-produkterna för första gången. För att jag har en liten videoidé med det. Men det kommer senare i veckan. Nu ska jag gå och testa dem.
Så här ser min bas ut. Ni ser ju inte ett jävla dritt där. Jag ska vända mig om. Så här ser det alltså ut. Jag har använt rengöringen, ansiktsvattnet, glow, dewy face serum och glow moisturizer. Det blir en jättebra bas. Ser jättebra, känns jättebra. Kommer en recension. Vi har fått besök av en snygg kvinna i hörnet. Samira är här. Malin har bäddat sin del av sängen. Det är lite, jag vet inte riktigt vad jag känner för det. Nu ska jag sätta mig och sminka mig innan vi ska gå ner till frukost. Det blir bra. Vad säger du, Samira? Ja, det blir jättebra. Är du taggad på expo? Det är jag faktiskt, jag är jättetaggad. Vad bra, här är resterna från maten igår. Nu är vi på väg ner till frukost. Är du taggad, Malin? Ja, om du kaffe. Är det kaffe som är det viktiga, förklart? Men vad är det andra viktigaste i ätbart? Ägg kanske. Ägg, jag är inte en äggmänniska. Jag är en pannkaksmänniska. Ja, men det är också pepp på. Jag älskar pannkaka. Vi är till och med 2 minuter tidiga. Det blir nog perfekt skulle jag säga. Vi får väl se vad de andra har hittat på. Åh, obligatorisk sån här då. Ska vi vara såna influencers? Ja, mitt minimala smink. Jag också, för att vara mig. Så kul. Ja, så är det. Nu är vi vid frukosten. Det är alltid så nice. Här ska man ha, här är Kajsa. Hej Kajsa, är du taggad? Så nu ska vi äta frukost, det blir asgott. Är du redo? Sexy. Bend over. Okej. Okay. Jättebra att börja filma när man har mat i mun. Nu äter vi frukost. Hur går det för er bubbisar? Den här kniven var ganska slö. Ah, goals. Ja, så ska man liksom. Ja, jag gjorde så. Josefin, skulle du säga att du har haft en god nattsömn? Ja. Vilken tur. Alltså jag somnade mitt i en mening. Så jag. Fantastiskt. Ja. Ja, bra. Det här är som min personliga talkshow jämt när jag är med folk och vloggar. Jag är så här, vad tycker du om det här? Vill du dela dina åsikter, Malin? Ja. Ja, ja. Nu har vi kommit från frukost. Okej, för en stund sedan hade jag talat, men jag glömde bort er. Jag har packat väskan. Jag har fyllt allting här. Så att jag kan lägga grejer på den här sidan sen. Men det blir bra. Vi ska checka ut innan expot. Eller jo, men det blir det ju. Och ställa väskorna nere så att vi inte behöver ha rummet kvar när det är färdigt. För att alltså expot är i källaren på det här hotellet. Och vi är ju på Birger Jarl hotell. Och det är liksom i konferensdelen. Det är ju som sagt inte så stort, det kommer vi få se. Så det, ja, det är där nere liksom. Jag hoppas att jag kan filma Atlas och Barack. Alltså de är så goa. Det är alltså Kiki som är chefredaktör för DC. Hennes hundar, de är fina, så fina. Så är det. Min hund hemma mår för övrigt superbra. Han har ont, säger husse. Men han mår bra, och det gör mig glad. Så nu har vi packat här, och nu så ska vi snart gå och dricka lite kaffe, frågetecken. Jajamän. Jajamän. För det behöver vi. Malin har tiden innan mig. På expo. När hade Dominika tid? Samma som mig, tror jag. Samma som henne, då så. Då ska man kanske se mig själv en stund sen. Då får jag väl sätta och fortsätta svara på den där DM som jag inte kom igenom förut. Det blir kanon. Och så här är skräphögen från igår. För den har ni, den är fin. Mm. Det var det här med hissen, Malin. Mm. Det är så fruktansvärt bra ljus här inne. Ja, men det är så smickrande så det. Nu ska vi träffa Dominika och fika, dricka kaffe. Det är obligatoriskt faktiskt att vlogga hissarna. Varsågod. Thank you. Varsågod, varsågod. Wow, men det här med vi sitter och väntar på kaffe nu. Är det helt tid eller är det? Dominika har kommit, blubbis. Hallå! Och nu sitter vi lite, nu kommer kaffet. Var det en helt tid? Så gött. Så vi sitter och håller avstånd, speciellt de som inte har umgås i vanliga tiden. Tjejerna där uppe, Jossan och dem, de träffar ju jag i min vanliga bubbla liksom. Men typ som här håller vi avståndet ordentligt. Blubb sitter flera meter bort, jag kan inte ens slicka på henne. Ja. Så det går bra. Så nu ska vi dricka lite kaffe, gött. Det blir ju inte gott. Nu har vi gått för ner för lilla trappan. Blue är här. Vi har tid vid 12:30, det är inte riktigt dags än. Men vi ska snart gå in på maskområdet där vi måste ha mask på oss. Det blir svårare för mig att vlogga då. Min kamera hittar inte ens fokus på mig. När jag har masken på. Så vi får se. Men ni kommer givetvis få filma med på export. Men det här är liksom källaren på Birger Jarl. Här längst bort liksom så är expot. Så det här är konferensdelen då. Som vi ska till. Men klockan är ganska, inte så mycket. Men vad är klockan?
14. 14 över. Så då ska vi sätter oss nog här borta lite i en fåtölj tror jag. För vi får inte gå bort för tidigt. På, man har liksom tider så att man inte ska springa in i varandra för mycket. Så det blir gott. Hur känns det? Har du fått din fina lapp? Det känns bra. Bra. Nej men hej Jossan, du har inte varit med på flera minuter. Här är Sam. En av våra värdar får vi väl kalla dig. Det går väl bra? Det går bra. Det går bra. Här sitter de i små gäng. Så är det. Vi är, jag tror vi är tredje gruppen som startar 12.30. Då är vi tredje gruppen. Så här ser det ut då. Här sitter alla i zoner givetvis. Skydd för munnen. Och sen här borta har vi som en liten incheckning. Där är Kiki. Liten incheckningsarea. Och sen är det då, man går liksom in i de här rummen då. Och där är de inte så många. Och givetvis munskydd. Så det är väldigt covid-anpassat som vanligt. Och det är fantastiskt. Så nu, jag tror att jag har det finaste munskyddet faktiskt. Skulle jag vilja påstå. Så nu står alla och pratar lite så här. Så kommer vi liksom i omgångar och så är vi alldeles för många här inne. Och de flesta här är ju människor som ni har sett i vloggen redan. Här kommer två vackra damer till. Som går runt. Så ser det ut denna dag. Nu är vi färdiga. Ja, gör det. För all del. Vi väntar här. Tjejerna håller på att packa ner grejerna nu. Och nu. Sen är vi färdiga. Vilken fin väska du har, Jossan. Har du tagit med 7 Kicksbutiker här? Eller 12? Men jag tänkte säga, jag tar med mig 7 hit. Och så tar jag med mig 12 här. Ah, rimligt ändå. Matilda! What the fuck? Oh my god. Ja, de har haft roligt. Så nu ska jag placka ner mina saker. Sen ska vi, jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Det är några timmar kvar till tåget går hem. Så vi får väl se. Nu ska Malin åka, hon gömmer sig. Nu håller vi på att säga hejdå till massa kvinnor. Så är det. Nu är vi klara på Birgial. Jossan är med och bajsar. Det är ändå bra. Hon kommer bli så arg att jag har det med. Och jag kommer absolut att ha det med. Men de är det och jag respekterar det. Girls gotta poo. Så är det. Sen ska vi göra någonting. Jag ska försöka tvinga med några stycken och spendera pengar på Kicks. Men det kommer vara väldigt svårflörtat. Nej, okej. Okay. Kajsa är med. Då så. Då löser du det. Så det är bra. Vad tyckte ni om Expot? Någon som vill dela med sig något? Nej, de har somnat. Yeah. Vad var bäst då? Kan ni säga vad som var bäst? Jag tyckte sista rummet var bäst. Living Proof och K18. Ja. Men hela grejen har ju varit ganska spännande och nytt. Jag har ju inte varit med innan. Nej, just det. Det är klart att det blir kul. Ja, det har varit väldigt roligt. Och så väldigt kul att få träffa alla er. Nej. Jo. Nej, det tycker inte jag är kul. Det är inte det roligaste. Ja. Någon annan som vill dela med sig vad var roligast? Men jag har inte testat något av märkena innan. Så det är roligt. Nej, typ alltid nytt för mig med. Jag har testat något från Lövengrip som sagt. Typ såhär Deo typ. Men inte mer. Oj. Kan vi inte filma taket? Och de hade ju någon sån här ögonkräm som skulle funka som primer. Wow! Väldigt primer! Snyggt sa ni. Så det ska vi göra. Nu är vi på centralstationen. Vi sitter nu och lite ska fika lite. Vi ska ta med oss mat sen på tåget. Men nu ska vi fika lite grann. Så vi har satt oss ner. Fixa lite. Jag är väldigt trött nu. Jag är på lite dåligt humör. Men det går nog över. Men jag är trött. Lite grinig. Maggisen tog en kardemummabulle och en Red Bull. Det är ni. Det är grejer. Tog du inget blubb? Du vill inte ha något? Nej, du ska ta mat sen. Vi har hittat hit Aisha också. Hon kommer på besök. Så kul. Red Bull och bulle. Nu är vi på tåget. Nu jävla passar solen att komma fram. Helvete. Nu sitter vi på tåget här. Matilda leker influencer. Leker. Hon är influencer. Nu är jag med. Cheddar dip. Hon höll på att gå loco nyss för att den inte var med, men den var med. Jag köpte en pizza. Jag skulle kanske visa det innan jag hade ätit upp den, men ibland blir det inte som man har tänkt. Nej, men det får bli som det blev när det inte blev som det skulle liksom. Så är det verkligen. Den här var jävligt god, kan jag meddela. Fan vad nice. Samira är här någonstans. Men jag är så jävla trött nu. Herregud. Snälla, för att filma mig den vinkeln äter pommes hela tiden. Det är inte mitt. Det enda man såg i närbilden var bara Det är lugnt, jag har filmat det smickrande i 48 timmar nu just. Jag är lugnt, hon klarar sig. Det är bra, gå in och följ Jossan så hon inte blir ledsen. Nej, gör det. Ja, då. Gör det. Så blir det bra, nu ska jag låta er vara. Nu ska vi snart gå. Nu är det så att den här
tåget. Den slutar i Alingsås. Jag vet inte om jag har sagt det tidigare i den här vloggen. Antagligen 7 gånger typ. Men den slutar i Alingsås för att det är banarbete. Så då ska jag åka buss. Men Fredrik kommer faktiskt att hämta mig och Jossan. För att jag klarar inte av att åka buss. Jag blev så jävla åksjuk och lite gnällig. Och Fredrik hade ingenting att göra. Och Harley orkar åka bil. Och jag vill träffa dem. Alla grejerna. Så de kommer och hämtar. Tyvärr får vi inte plats allihopa i bilarna. För vi har ju stora väskor allihopa. Men vi... jag och Jossan i alla fall, där kommer hon. Kvinnan. Guden, legenden. Ja, vad ska jag svara på? Nej, jag vet inte. Hon ljuger jämt. Ja, förlåt. Och jag har ju ljugit om nu då. Allt. Allt, okej. Okej, jag kan bara säga en sak. Oreo Gold är inte så god. Nej. Nu heter den ju då Oreo Golden och de ljuger allihopa. Men det var den faktiskt. Men gud, vad säger ni? Gå och köp Oreo Golden. Mycket bra. Men däremot om de hittar Oreo med mint. Nej, fy fan, lyssna inte på henne. Nu är vi i bilen. Jag glömde bort att vlogga när vi gick till bilen. Men Josefins väska var så tung så vi hade henne i tankarna hela vägen. Jag har hälsat på min hund. Oj, hur mycket sol det var här. Han var så glad. Eller hur, Fredrik? Var han glad att se mig? Han var jätteglad att se. Han har saknat mig hela 48 timmarna. Ja. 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 Fredrik däremot, han har överlevt utan mig 48 timmar. Kan ni tänka er? Så bra. Nej, men så nu är vi här. Så, jag vet inte. Nu ska vi se bilen. Jossan är ju som sagt med. Hon är där någonstans. Hon är lite sur på mig då. Jag vet inte varför. Den ja, jävla rappersen. Hon tycker att jag är lite otrevlig då. Men jag tycker att hon är lite otrevlig så. Det jämnar ut sig. På 10 år. Om hon står ut då. I 10 år. Men vi får se. Med väskan i alla fall. Jag försökte i alla fall. Bättra mig lite. Så nu är vi i Alingsås. Jag tror inte jag har varit här på... 15 år. Jo, vi var här för några år sedan. Vad var vi då? När du pluggade i Göteborg. Så var vi här. Hur gjorde vi här då? Jag vet inte. Men vi var här. Ja, men då tror jag inte på dig. Ja, det blir bra. Jag ska tro på honom någon annan gång. Nu är jag hemma i mitt vardagsrum. Och mammas älskade lilla bebis. Kom Alisen. Oj, han är jätteglad att se din mamma. Och han verkar må jättebra. Det gör mig jätteglad. Lilla älskling, klarat operationen som en riktig liten boss. Har du en boss? Ja. Ja, så är det. Så nu tackar jag för mig. Nu ska jag avsluta den här vloggen. Jag har ingen aning om hur hackigt har blivit, hur lång den är. Jag hoppas att ni har haft kul. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag ska gå och lägga mig.